3303. Görbetli at stört F. X är lika med. X upphöjt till 3 adderat med. X upphöjt till 2 adderat med 3. Är primitiv funktion till f av x är lika med 2x. Kom ihåg att den här, som jag har sagt i förra avsnittet, den heter så. F prim x. Okej? Då har vi 2x. Så om vi har f av x, då måste vi ha x upphöjt till 2 adderat med 3. Eller c om man säger så. Och det motsvarar där, som vi ser. Därför att om vi deriverar även det, f prim, stort f prim av x, då får vi även 2x. Ja, lite kanske svårt att förstå för första gången. Men vi fortsätter.